Eitt tilmæl við svo hava til og áleitnum til at hefði við stónstrøktum og atra bænt, holdt við tøyslig at røyni frá fiskrøyni var fyllt, at styrstja hauransøknir og gransking af fiskastónum tala sig at grundarlegi fyrir tøy som kjem við til røyningun gott, Jag står som med vi har gjort det av att de vinner lite om fiskarslån och i försen kikver, hvis du ska hava kvoter och så framväg så måste du ju hava till ett förnuftigt grundarle och att vi har bättre insamlande och skrassändningar vid kommande datorn och sånt så är det vi kunde täcka förnuftiga beslutningar i så mat. Det är också en törver och styrst jag heter vi framboende kibarnon tog i att det är inte fänt alla fiskar är inte fänt rätt tog Og æsni vi vil kjenne utbrøst av fysju, midlanda med smarfysju inn i land. Så frabånar, skibånar skulle derførast fyrir at hava betre grunnarlega til at tegge seg avgjørnar.